Tänkte prata lite om de miljö- och hälsomässiga fördelarna med en mer växtbaserad kost. Klimatmässigt är mat det valet i vardagen som spelar mest roll. Det spelar mycket mer roll än vilket sätt vi väljer att transportera oss. Den globala köttproduktionen står för mycket mer koldioxidutsläpp än den globala transporten. Köttkonsumtionen har ökat med 50% de senaste 15 åren i Sverige. Och det råder ingen svält eller depression i Sverige på 90-talet. Utan det är nu som vi har en vansinnig överkonsumtion. Det är upp mot 5%, 5 gånger kroppens proteinbehov äter en svensk idag. Och att man skulle behöva kött för att lyckas med sin träning är en ren myt. Ett exempel på det är friidrottaren Carl Lewis som under 80-90-talet vann OS-guld 13 år i rad. Och mitt under sin karriär gick han över helt till vegankost och påstod själv att han presterade mycket bättre med den kosten. Processat kött avråder Världscancerfonden alla från att äta. De tycker de har så starka belägg för att det bidrar till cancer, diabetes, hjärt-kärlsjukdomar och ett försämrat immunförsvar som i sin tur leder till alla möjliga sjukdomar. Läkemedelsrester, tungmetaller och andra miljögifter finns idag i all mat vi äter. Speciellt mycket finns det i den maten som djuren äter eftersom det är mycket lägre krav på den maten. Och för varje steg i näringskedjan koncentreras den här andelen miljögifter upp till 10 gånger när det gäller landlevande djur. Det finns exempel när fisk har koncentrerat gifterna den får i sig upp till 9 miljoner gånger. Och isbjörnen som är överst i näringskedjan är det djur där vi har, som har mest koncentrerade gifter av alla djur på jorden. En köttätande människa, en människa som äter tillstötdelen kött är på samma nivå i näringskedjan och får alltså i sig otroliga mängder miljögifter. Och att isbjörnen har så här mycket gifter i sig, tror forskare, är anledningen till att var 20:e isbjörnsunge som föds är tvåkönad. Det är så mycket hormonrubbande gifter och kemikalier som den får i sig. Isbjörnen är ju självklart ovetandes om alla gifter den får i sig genom att äta kött. Och den äter kött på instinkt och att det inte finns någonting annat där att äta. Men människan är medveten om alla gifter som finns och som man får i sig genom att äta kött. Och vi har valet att avstå från det eller äta mindre av det. Det är en dryg miljard människor på jorden är kroniskt undernärda och svälter. Ändå väljer vi att på 70% av jordens jordbruksyta odla foder till djur. Och mycket av det odlas i fattiga, torra länder och säljs till oss rika. I de länder skulle man mycket mer behöva vattnet och energin som går till det här. Till människorna som bor där. Så köttproduktionen är en stor bov i vattenbristdramat. Och rädda liv där och ge dem vatten och mat är väl bra mycket viktigare än att vi här i väst får billig korv. Att producera 1 kilo kött kräver 12 gånger mer vatten än 1 kilo av våra vanligaste grödor. Vi odlar 8 kilo sojabönor för att få fram 1 kilo kött. Om de här bönorna åt direkt av människor skulle man kunna föda 8 gånger så många människor. Sverige importerar hundratusentals ton soja varje år. Mycket kommer från Brasilien och Sydamerika, resten av Sydamerika. Och Brasilien är det land i världen som släpper ut fjärde mest koldioxid. 3/4 av det kommer från avskogning
när man hugger ner regnskog för att odla soja som senare går till djurfoder. Just att man odlar soja till djurfoder är väldigt konstigt. Soja och majs är det främst som man odlar för djurfoder. Och jag har aldrig sett en bild på en ko som går och betar på ett majsfält. För de når inte ens upp till kolven. Ändå väljer man att mata våra djur med soja och majs, som är så onaturliga för våra slaktdjur att de blir infekterade i matsmältningssystemet. Men de hittar på en bra lösning på det. Man blandar i antibiotika i fodret. På grund av detta så går hälften av världens antibiotikaanvändning, det går till köttindustrin. Och det snabbar på utvecklingen av antibiotikaresistenta bakterier avsevärt, som man förstår. Mer medialt aktuellt är ju koldioxidutsläppen. Köttproduktionen är så pass kostsam för miljön att man minskar koldioxidutsläppen med upp till 9/10 genom att välja en helt vegetarisk kost. Nätverket Köttfri måndag, det är ett initiativ av FN:s klimatpanels ordförande Rajendra Pachauri och introducerades i EU av Paul McCartney och har även fått stöd av många andra internationella kända personligheter. Svenska stödjare är Världsnaturfonden, artisterna Lili och Sussi och den svenska björnstammen. Att inte äta kött en dag i veckan, det är en bra start på ett hälsosammare och mer klimatneutralt liv. Men man får gärna utöka det till flera dagar i veckan. Men om man äter köttfritt varje måndag så får man en ny chans att rädda världen varje vecka. Tack för mig.